Vi sitter just nu i reseliften och Erik är på väg att hoppa av. Ja, för det är så extremt tråkigt att åka lift. Ja. Så nu ska vi visa hur kul man kan ha det i liften. Hur känns det att hoppa av liften? Ja, men jag har gjort det förut så det känns ju ganska lugnt, men nu ska vi göra lite högre så det känns ju lite läskigare. Men vi vet inte, vi ska kolla nu. Vi sitter ju för att se hur högt det är nu. Kolla, ska vi lycka till. Tack! Härifrån! Pladask. Annars så är det om man åker ner med liften. Då kan man ju droppa därifrån. Åka ner? Fan, vad obehagligt att åka på. Varför då? Hellre att man sitter liksom och åker uppåt och sen vrider runt. Va? Så att du liksom tar tag i kanten och liksom såhär. Men tänk om du sitter på stolen och så hoppar du ut där. Åker ner. Var går man ner då? Nej. Det blir asfett. Jag tror vi måste göra det. Ja, Jakob. Alltså, det är så tråkigt att åka lift. Ja, jag vet. Man får ju göra det roligt. Jaha, ja. Nej men, okej, jaha. Oj, jävlar! Aj, gick det bra? Oj! Aj! Nej, det där var ju roligt. Han är galen. Men jag fattade inte att Erik skulle hoppa, nej att Jakob också skulle hoppa av. Så jag bara, nej, han ramlar ner! Ja, Jakob, det där var ju extremt roligt. Är du sugen på att hoppa större eller? Ja, jo. Okej, då droppar vi stort. Nu droppar vi stort av liften. Vi droppar stort. Nej. Men alltså, jag vill inte landa där nere. Nej, kan du hoppa så du landar precis ja, i landningen? Jag hoppar så att det liksom... Helvete, ska jag hoppa där? Hej! Hallå! Ge mig en kram! Men ska vi ha stavar också? Men stavar får du ha så här, annars slår man ju ihjäl sig. Ja. Nej men Jakob, det här är ju svinläskigt. Åh fy fan. Jag vet inte om jag kommer hoppa, Jakob. Nej, inte jag heller, jag vet inte. Oh my god, fy fan, kommer du hoppa? Mm. Jag tror bara en kan hoppa. Ja. Ska du eller jag hoppa? Det är svinhögt, Jakob. Mm. Helvete, ska vem hoppa då? Jag vet inte, vi hoppar båda. Nej, inte samtidigt. Åh helvete. Okej, hoppa då, hoppa då, hoppa då, hoppa då.